Jag ska förenkla det här uttrycket. Minustecken före en parentes gör att när jag tar bort parentesen ska jag byta tecken. Så här blir det tre stycken A subtraherat med två stycken A här. Minus plus blir minus sju här. Tre stycken A subtraherat med två A. Då får jag ett A kvar och sen minus sju.